Okej hörni, välkomna till dagens mukbang. Idag ska vi damma Max och Donken. Alltså jag är så taggad, jag tog typ nyheterna från Max och nyheterna från Donken. Och så får vi se vad vi tycker. Så tog jag en Cola Zero, jag tog en garlic dip från McDonalds och jag tog en cheddar dip från Max. Jag är så törstig. Okej hörni, men vi tar fram. Från Donken tog jag någon som hette, vad hette den på Donken? Big Spicy Company, och jag tog också med salsa fries, så nice. Oj, den här ser så trevlig ut, kolla. Wow, gud vad spännande. Så tog jag special fries här, alltså salsa fries. Gud, jag vet inte fan vad jag kommer tycka om det här. Jag måste typ smaka. Jo, jävligt gott. Här tog jag bara vanliga pommes. En cheddar dip. Och sen tog jag, vad hette den där? Just det, smoky chipotle. Åh jävla vad nice. Det är såhär lökringar. Och jag tog med halloumi. Ska vi ta en thumbnail? Gud, jag måste smaka den här från McDonalds. Alltså den ser så jävla god ut. Hur mycket cheddar som helst och bacon och... Wow. Så ni förstår inte perfekt det här är för mig, för jag är lite bakis idag. Bakis jag inte, men vi drack lite igår hemma hos Anna på middag. Gud, de här salsa friesen var fan riktigt bra. Okej. Ska vi jämföra kanske vad som är godast? Jag smakar den här, eller jag måste typ ta en till. Lite torr ändå. Alltså god, men det här, det saknas typ lite sås. Enligt mig. Jag tar den här, smoky chipotle. Asså. Wow. Oj, vad jag kladdar. Det var typ också torr. Alltså Max brukar väl ändå inte vara torr. Oklart. Vi testar cheddar dippen. Och den är varm. Jesus. Oh my god. Oh my god. Oh my god, ni förstår inte vad som händer. Det är så gott. Men jag har bett er ställa frågor. Vi kanske ska svara på några. Känns det bra nu när jag kommit igång med träning och så på gymmet? Svar ja. Alltså det har faktiskt känts så bra. Jag har mått väldigt bra av att vara på gymmet ofta. Och det är kul att typ börja känna sig stark och allt sånt där. Så att nej, 100%, det känns så bra. Och det har varit kul för jag åker dit med Besse liksom. Och så blir det lite som en sån här mysaktivitet. Ska bara smaka den här garlic dippen från McDonalds. Ska vi se nästa. Varför svarar du på samma fråga hela tiden? Absolut inget hat, bara en fråga. Och det är faktiskt helt enkelt för att ni ställer samma fråga hela tiden. Och då tänker jag att, alltså jag svarar ju på det ni frågar liksom. Och det, jag svarar ju på det majoriteten av det ni frågar om. Så att varför jag svarar på samma fråga, det är för att jag får samma fråga hela tiden. Det här är ju svingott. Men jag skulle faktiskt aldrig gå och köpa det här om det inte var för mukbang. Alltså jag skulle aldrig åka till Donken eller Max och köpa en sån här burgare. Nej. Det är bästa som duschar. Om ni undrar vad som låter. Ja, men jag menar bara, om jag skulle gå och köpa någonting så här snabbmat eller whatever, då hade jag ju mycket hellre beställt sushi, pizza, thai-mat. Ja, typ vad som helst. Inte en burgare liksom. Och jag vet inte varför. Ska vi se. Är du nöjd med din kropp och hur den ser ut? Svar ja. Jag är nöjd. Och man orkar typ inte grunta och vara missnöjd. Det är väl stundvis jag kan... Jag hade önskat typ att den hade kanske varit kurvigare eller större. Men nej. Jag är nöjd. 100%.
Jobbar Besse hemma? Tänker eftersom han är hemma med dig nu om dagarna. Ja, han jobbar hemifrån. Och jag jobbar hemifrån, vi verkligen så går på varandra här hemma. Men det är mysigt, det är det. Hur vill du att ditt bröllop ska vara? Vart, när och så vidare? Jag vet inte exakt liksom, men jag antar typ vår, sommar, men typ sommar, början av sommaren. Och jag vill ha typ såhär 3 dagars bröllop. Alltså jag vill ha fest, det ska vara kul, det ska vara glädje, dans. Men det ska bara vara en stor fet fest liksom, när man hyllar kärlek. Jag vet inte vart, men jag vill att jag ska, man ska kunna vara ute mycket, så det ska vara varmt och sådär. Man kan bada och sådär. Men typ mysigt ute på någon herrgård, så någon slott typ. Eller kanske utomlands till och med. Hade också varit nice. Och om jag hade gjort utomlands, då hade jag tagit typ så här Frankrike eller något sånt där, Italien. Kan du göra mer sminkrelaterade videor? Till exempel när du köper nytt smink. Är det någonting man vill se? För mig är det mest så här, jag tycker inte sånt är kul att kolla på YouTube. Så att därför gör jag inte det. För att jag försöker filma det jag själv hade tyckt var kul att kolla på. Men om ni vill se det så kan jag absolut försöka göra en sån video. Kommentera vad ni tycker. Det var gott att doppa i cheddardippen. Har du någon gymrutin eller kör du mer på känsla? Jag har ingen gymrutin alls. Alltså, jag går till gymmet, börjar typ på bandet och sen följer jag efter Besse. Och så är det han som säger, så gör det här Mickan. Jag bara okej. Annars ligger jag typ och softar på golvet. Alltså, ja. Nej, jag har ingen gymrutin. Jag kör bara på känsla. Svingott, men faktiskt, alltså, nej. Jag är typ ingen Donken och Max tjej, alltså. Jag ville hellre köpa typ chili cheese och bara snacksa på sånt. Besse, vill du ha resten av den här burgaren? Nej, det är bra. Sjukt du är. Som tackar nej. Ja, då äter lite av de här istället. De här salsa på mig som de har fäckor. Berätta mer om din vistelse i Paris. Fundera på att flytta dit. Oj, vad då berätta? Alltså, det är jättesvårt att bara berätta mer. Ni får i så fall ställa mer konkreta frågor. Men det jag kan säga är att jag saknade Paris som fan. Det var svinkul. Så glad att jag gjorde den resan. Jag var ju där och pluggade en termin. Och hyrde en lägenhet och levde life. Jajamän. Oj vad gott. Gott och bra. Man kan. Nej. Bästa med Besse är en fråga här. Vad är det bästa med dig? Han är snäll. Bästa med Besse. Men det är typ ett. Att vi är roligt. Vi skrattar. Vi har samma humor. Och att han är trygg. Och ger mycket kärlek. Följer du X on PH spoil? Ja. Nej, men jag kollar ju typ för mycket på hennes stories. Alltså det är typ så jag kollar på influencervärlden. Henne följer jag. Vilken influencer står du närmast? Oj. Men bara ingen. Nej, men det är väl Linn Ahlborg eller Jennifer. Nu vet Jennifer Andersson. Dock så har jag inte hängt med någon av dem på sjukt länge. Så att ja. Jag vet inte. Favomat, asiatiskt. Kan du berätta något sjukt från tonåren? Oj, jag kommer inte bli på. Vet du något sjukt jag gjorde i tonåren? Sjukt. Massa. Jamen, säg något då. Apfylla. Men så släpper vi det där. Nej, men hörni, jag börjar bli jävligt mätt här. Jag har dammat. Max börjar den. Mer eller mindre alla fries. Ja, rinsa då. Du ska bäst åka och klippa sig. Alltså, den här var typ torr. Åh, vad mäktig den. Och nu trycker jag den här. Hejdå! Ja. Det här var typ inte så. Oj, nu ringer pappa. Hallå?
Tjena, det är din revisor som ringer. Jag sitter precis och spelar in en video. Nej, men vi måste ju fixa momsen idag. Okej. Okej, då ska jag säga då. Nej, hörni, oj, jag ser att jag har ingen batteri kvar. Men det är lika bra, för att jag har typ ingenting kvar och jag är så fucking mätt. Men det var allt för denna mukbang. Hoppas ni tyckte det var kul att ni som mig. Så glöm inte att kunna prenumerera, gilla och kommentera. Gud, jag vet inte om den här kommer dö snart. Oj. Vi ses i nästa video. Oj, gud. Och kommentera vad för mat ni vill se i nästa mukbang. Okej, okay.